Aha. 42,12 enligt benträngel är en av vinklarna 50. Undersök hur stora de andra vinklarna kan vara. Så det finns möjligheter. Vi tittar att den här är en... Fel. Jag har ritat istället då så att det blir lättare för er att förstå. Det är svårare. Så det här är, vad heter det nu då? Likben, det betyder den här är också lika. Så, om vi kallar den här som är 50. Så har vi, om vi kallar den här för x. Så har vi x addera med x addera med 50. Ska göra 180 grader. Så har vi 2x addera med 50 grader. Är lika med 180 grader. Så drar vi båda ledarna 50 grader. 50 grader. Så den här är 0. Så har vi 2x är lika med 130 grader. Dividerar vi båda ledarna med 2 så har vi x är lika med 65 grader. Så en möjlighet är att vi har 65 grader, 65 grader och 50 grader. Men vad händer om det är exakt samma? Det är fortfarande likbent, men det är den här som är 50 grader. Det vill säga, det här måste vara också 50. Och det här vet vi inte än. Så har vi 50 grader, addera med 50 grader, addera med, vad blir det? X säger vi. Det är X inte säger vi. Jag har deklarerat det. Är lika med 180 grader. Så har vi 100 grader. Addera med x är lika med 180 grader. Så drar vi med 100 grader. Så där. Då har vi x är lika med 80 grader. Så en möjlighet är att vi har 50 grader. 50 grader. Men 80 grader.